Och detta den här jättemotorbilen. Den körbar? tar sån jävligt fort. Jag tror den är körbar, ja. Ja, då är det... Ja, det är lilla! Oh my god. Oh my god. Vi kan sitta alla tre på den här. Var det... Det står fram på, ska du ligga in i? Åh, ja! Take me on a trip on the special piece of shit. Du så ser väl även. Very big.